sjukaste jag sett! Jag kan inte... Det är dags igen att presentera någonting nytt. Det är det. Det är det. Vad håller vi i våra händer just nu, Oskar? En bland de snyggaste driversna som har kommit från det här märket någonsin, skulle jag vilja säga. Ja, detta är TaylorMades nya QI35. Ersättare till QI10. Korrekt. Kort och gott. Jag måste säga så här. När jag såg dessa första gången, jag hade inte sett någon bild någonting, jag fick dem bara i handen för ett par veckor sedan. På riktigt, ja, det kommer vara delade åsikter om det här. Jag tycker en av de snyggaste driverna någonsin. Alla kategorier. Absolut, underifrån. Nej, härifrån också. Ja, det får stå för dig. Men underifrån tycker jag den är skitsnygg. Den ser så jävla cool. Nu svär den är ascool. Den är ascool och den ser så fruktansvärt snabb ut. Det gör den verkligen. Jag tycker den är sjukt snygg. Jag gillar det. Jag väntar nog med den åsikten tills jag fått se hur den ser ut i dagsljus faktiskt. Jag tror inte att den här lampan som vi har makes justice. Den är karbon, det är fartränder, det skriker liksom hastighetsrekord, det är bilracingbana. Jag har inte du 10 miles per hour högre svinghastighet nu, så reklamerar jag den här. Ja, det kan du göra. Men vad ska vi göra idag? Nu vi ska prata lite om den nya QI35-serien. Exakt. Vi ska testa den lite grann. Vad är skillnaden mot QI10? Vad har hänt sen sist? Förutom att den är bra mycket snyggare än vad QI10 var. Och äntligen har man fattat att vi behöver inte ha någon rolig färg på facet, utan nu är det svart och clean som det ska vara. Ja, men vi var inne på det lite när vi pratat Cobra också. Det är väldigt mycket liksom mörka färger, mörka toningar på allting i år. Alltså jag tycker den är så fruktansvärt snygg. Ja, och jag tycker det. Ja, den är skitball, men det jag tycker... Var lite exalterad. Jag är exalterad. Vet du vad jag är exalterad över? Nej. Vikterna. Ja, det är sånt som du bryr dig om. Ja, men alltså jag som står i fitting hela dagarna. Absolut, den är skitsnygg, asball. Men att ha justerbarheter som jag faktiskt kan jobba med. Innan har ju TaylorMade haft vikter som vi kan ändra, men det har varit väldigt få saker vi kan ändra på. Ja. Det har varit en stor klaffa längst bak och en i hälen, och jag har inte riktigt kunnat flytta seget så som jag velat. Det kan vi på ett annat sätt nu. Och det leder ju in på en av de detaljerna som TaylorMade trycker extremt hårt på i år, och det är ju just att man har flyttat seget lite längre ner i alla modeller, vilket gör att de blir lite mer förlåtande och kommer upp lite mer mot de här 10 000 EMO i hela serien. Men du, jag tänker vi återkommer till det. Vi pratar lite modell per modell. Okay. Jag har inte slagit den här ännu. Så jag är så jävla taggad på att bara ställa mig och se om jag ens kan träffa bollen. Sure. Så vi går igenom modell för modell. Jag testar en Max och en Core. Och så tänker jag du som slår bollen på ordentligt, du får testa LS-huvudet. Är du med på det? Absolut. Ja, absolut. Jag kan börja. Kör vi. Okej då, André. Vi kommer börja med Maxen. Och det står faktiskt lite snyggt här att detta är den som är 10 000 EMOI, och det står för Maxen. Så fort vi går ner till Core och LS så kommer EMOI-värdet sjunka, men det är fortfarande högt. Ja. Det kommer även komma ett variant på det här huvudet som vi inte har här idag, som är en liten snabbare variant på Maxen. Den har inte riktigt heller 10 000, men jäkligt nära. Men jag måste fråga en sak. Det står 10 000 gram per kvadratcentimeter. Exakt. Alltså jag tänker att den här borde väga asmycket, eller? Alltså 10 000 gram, hur mycket är det? 10 000 gram? Det är 10 kilo. Så varje kvadratcentimeter borde väga 10 kilo. Men det mäter ju tröghetsfaktor. Det är det vi pratar om. Du tänker så. Ja. Men jag har alltså fått, alltså den här ser så ruggigt bra ut. Och det som är intressant här, som du kommer få se med Max och Core. Förra året var ju Coren lite mer lik LS-modellen i utseende. Ja. I år är det ingen skillnad på Max eller Core i utseende, utan de är exakt likadana. Så att Max-huvudet och Core följer samma form. Korrekt. På det. Och när vi ändå är inne på form, är inte det en av de här 3 grejerna som 3an står för? I QI35? Jo, det är mycket möjligt. Jag kommer inte ihåg det här faktiskt. För QI35 står för
Ja, men det är deras Form, tre values som tre de har. values som vi har. Exakt. Och 5 står för att det kommer 5 varianter. 5 varianter på huven egentligen. Inte så fräckt namn innan man tittar på det så. Alltså, jag kan tycka att, ja. Men den här, vet du, jag vill bara skicka den här. Vi pratade någon gång att vi ska över berget. Ja, exakt. Bra. Det är en jädra launch på den. Ja. Men den är rak. Vi har ju alla i 10,5 idag. Alla 10,5. Men, Standard inställning och allt sånt där. ja. De har ju kvar karbonfacet. Men för en gångs skull inte en induktionshäll. Precis. Eller vad ska vi kalla den, blåa? Ja, ingen aning faktiskt. Sen måste jag ge big up till TaylorMade på skaftfronten här. Inte för att jag är den som säger att Ventus utan Velocore är ett skitfränt skaft. Men för att det här ser faktiskt ut som ett helt vanligt Ventus Black. Tidigare har det varit andra färger. Ja, absolut. Men det där ser du inte för en spelare som står med det. Ja. Jag tycker det där är lite ballt faktiskt. Den är låg på face. Känsla? Första 2 väldigt bra. Den här var lite låg. Levererar ju exakt samma, så att, det hade inte varit för orolig för dig. Faktiskt. Ja, det ser vi att den var väldigt låg. Kollar man på dig och mig så pratar jag är ju sån som tycker att det ska se bra ut. Det tycker jag också. Jag tycker det här ser riktigt bra ut. Ja, jag måste ändå säga det. Den är absolut snygg att titta på. Men även vid adressering, jag tycker det svarta facet gör det riktigt, riktigt behagligt. Jag som ändå spelar simmen borde ju faktiskt gilla det gråa. Så utomhus tror jag att jag kommer falla pladask. Alltså. Du tror det? Härligt. Ja. Jag skulle säga att det här är... Om man kollar på TaylorMades drivers genom tiderna i vilken som har varit mest förlåtande och prestanda och sådär, så skulle jag vilja säga att en driver som återkommer väldigt, väldigt mycket att folk frågar efter att går den här att få tag på, så är det Sim 2 Max. Ja. Det är en av deras absolut bästa drivers någonsin. Här har vi en uppföljare som faktiskt kan klå Sim 2, för att den här har fortfarande de egenskaperna med spin och kontroll. Ja. Innan har det varit väldigt lågspinnigt. Men du, jag ska slå en till. Sen ska jag ställa lite frågor till dig. Inget monsterbra slag. Men bra. Jag ser några tendenser och några keypoints. Intressant. Du har ju lagt 2 ögon och näsa där uppe nu. Ja. Får vi se. Den var långt ut på tån. Men ni ser här också, min bollträff, jag är inte den bästa driverspelaren. Min bollträff, den är lite högt och lågt och lite överallt. Alla är ändå bra med i spel. Ja. Absolut inte den längsta driven. Nej. Men det är ett maxhuvud. Den ska inte vara den snabbaste. Ska inte vara den som kanske går längst. 156 boll på sista, ganska dålig bollträff. Men återigen, dispersion. När vi pratar 10K, vi pratar en driver som ser ruggigt bra ut. Kan inte uppleva att den kanske upplevs så snabb som den ser ut. Men väldigt, väldigt trevlig. Det måste jag säga. Att CG sitter längre ner och längre bak. Det vet jag. Men jag tycker, hade du slagit QI10 Max här nu. Ja. Det är ju en driver jag kanske inte har. Jag har sålt den absolut. Det finns folk som har kommit hit och den har varit bäst för dem. Men jag kan tycka att den har spunnit lite väl mycket. Ja. Och där har vi kanske, nu ska man inte säga allt för mycket, men om man hårdrar det så kom det 2 stycken 10K-varianter förra året. Ping med ett lågt CG som inte spann så mycket passade väldigt mycket den spelaren som svingar lite snabbare men behövde hjälp. QI10 Max
passade spelaren som behövde hjälp att få spinn i bollen, typ du. Men för min del så spann ju QI10 maxen 10 000 varv och så fick jag gå på en core-modell eller LS istället. Jag tror att fler och fler kommer kunna komma in i maxen här och hitta rätt typ av skaft och sådär. Det tror jag absolut. Men kort och gott, en driver som definitivt hjälper till att träffa mer fairways. Ser fantastiskt bra ut. Nu är jag lite nyfiken på att se hur du slår LS-huvudet. Ja, ska vi köra det innan kåren? Ja, det gör vi. Absolut. Oskar, nu ska du få testa LS-varianten på QI35. Som vi sa tidigare, den har kvar samma shape kan man säga som QI10. Det är K-modellen framförallt. Jag tänker vi prata om det lite mer sen när vi ska slå den också. Vi har ju lite vikter att jobba med nu. Det har vi. Som inte jag kunnat jobba med förut. Nej. Så vi har en där fram. En där mot hälen, en mot tån, en mot hälen och en där bak. Yes. Sånt tycker du om? Ja, det gör jag. Så att, jag tycker om det i ett fittingperspektiv. Ja, men det är det jag menar. Ditt jobb går ut på att flytta vikter. Exakt. Typ så. Så att nu har vi gjort det och du får slå denna nu så ser vi ifall vi kan få den att flyga för dig. Ja, och det vi ska tillägga då är att jag har konstruerat de här vikterna lite mer efter mig. Ja. Tittar man på den här QI35 LS så är den lite mer en svans på så att vi får en lite bättre aerodynamik i den. Vilket också gör att om vi sätter den tunga vikten bak flyttar vi faktiskt seget lite längre upp. Så för den som vill spela den här snygga varianten men har spin, ja då kan vi sätta den där tunga vikten här bak. Nu har jag satt den i hälen. Och det är för att den är alltså längst ner i adressering. Det betyder att seget är så långt ner som möjligt för att få ner spinnen helt enkelt. Men du kan köta dina vikter och spinna hit och dit. Jag vill bara se långa drives nu. Ja. Och där behöver vi lite spin. Ja, fast den är ändå godkänd. Ja. Tycker jag. Ni är förbi din. Jo, men jag står inte alltid så långt varje gång. Man behöver inte alltid stå sitt hårdaste, som en vis man sa. Sådär ja. Skulle du ligga på lite? Nej. Men där kändes det som att du slog den lite så som du ska slå en golfboll. Ja, exakt. Det jag kan tycka dock, och jag har ju stått och tjuvtränat lite med de här innan. Jag slog core-modellen där jag kan sätta vikten långt ner fast långt fram. Mitten trivs jag ganska bra med för jag gillar kanske inte att få den ut mot hälen för mig personligen. Men här såg vi också att kontra första slaget, här har vi ett slag där vi har mer relevant backspin för ditt case. Ja. Det blir väldigt mycket drå utav den. Kan det ha någonting, jag tänkte att du ska komma in på det nu, kan det ha någonting med skaftet som du håller i? Vad är det för skaft som du slår idag? Ja, men det är Kailey Blue 60 stiff i CB, alltså counterbalance. Det blir lite lättare i huvudet. Det blir lite högre closure rate på det. Men framförallt så tror jag faktiskt, i och med att vi flyttar seget lite mot hälen, jag som missar på tån, det kommer ut som en tåhook. Det tror jag är Du får ändå ut bra boll. Ja, gud ja. Tycker jag verkligen. Tar en till här, ska vi se om vi får någon. Så den är ju extremt snabb genom luften, tycker jag. Men som sagt, alltså när jag slog coren, det var ett lite annat självförtroende, så det blir inte riktigt fair. Nej, men vi kan ju se, alltså, någonstans, nu spinner du alla dessa relativt mycket. Jag tror att det kan ha att göra med att jag upplever ganska lite loft på den. Ja. Vad är det för loft du har i handen nu? Ja, men det är 10,5. Ja. Men i och med det visuella på just LS-huvudet så känns det som att jag behöver flippa händerna lite grann. Kan vara. Vi är med en till going där. Du har bra fart i grejerna. Den är snabb. Ja, men den är sjukt snabb. Ska vi se om vi kan trycka upp den ordentligt? Ja, 125 med klubban nu när du ändå står så här. Alltså, okej, vi säger så här. Nu bryter vi lite vårt manus som vi inte har. Ja. Du får 2 chanser på dig. Kan du komma upp på 130? Då kan du det? Snackar vi snabbdriver. Det var flera år sedan. Nu pratar vi hastighet och det här ska vara en snabbdriver. Skitsamma med bollen då är nu. Ja, nu byter vi fokus. Nu ska vi slå snabbt. Tänk att vi hamnar där ibland. Men det är ju det här som man alltid hamnar i. Den gick snabbt. Bra, då tar vi en. Vi är på 120. Du gick ner. Gjorde det?
Ja, vi får bara en chans till. Vad märkligt, för det står annorlunda där i. Ja, men där kom du upp. Förlåt. Ja. 126. Exakt. Men jag märker att jag vill flippa den för att här jag träffar lågt alltså. Men jag tänker som så här. För att göra det enkelt så kan vi säga så här, tycker jag. LS-huvudet är ett fint huvud. Oh ja. Ett snabbt huvud. Oh ja. Men jag skulle också vilja säga kanske ännu viktigare här att man jobbar med fitting. Oh ja. Vi har 3 vikter att pilla med. Oh ja. Vi har mängder med skaftalternativ som alltid. Vi har sliven. För att få den att optimerad, flyga så bra som det bara går. Väldigt viktigt med fitting där, ska jag säga, om vi är inne på LS-huvudet. Vet du vad jag tror? När man sätter den på drå. Nu lever jag i den tanken att det roterar inte skitmycket av att vi sätter en vikt där, utan vi flyttar mer CG. Lite rotation kommer skapas. Den här mäter hastigheten i tån. Därav svingar snabbare också. Vi tar en till för det här var kul. Vi ser en tydlig spridning. Ja. Är vi? Ganska bra samlat där borta tycker jag ändå. Ja, men den är ju schysst. Ja. Alltså, Men om jag säger så här då. Du pratade förut om utseendet, att den är sjukt snygg under till. ja. Vad tycker du nu när du ändå stått och slått den lite? Nej, alltså, den lampan ger inte justice för det här. Ställer jag den här, vrålsnygg. Ja, du gillar att den är lite mörkare i tonerna? Men lite nedtonad. Ja. Den blir väldigt, väldigt glansig med just det här ljuset. Ja. Men hur ofta har vi solen 2,5 meter ifrån dem? Speciellt inte i Sverige. Jag har en förutspåning. Finns ett ord som heter så? Det vet jag inte. Nej. Men jag tror att det här huvudet, Core-modellen, jag tror att det kommer bli en av 2025s mest sålda drivers. Alltså, grejen är med de 2 justerbara vikterna som är i den, jag kommer kunna använda den här så sjukt mycket. Och nu vill jag testa den. Ja, det ska du få. Ja. Core-modellen. Nu jäklar. Samma skaft som i förra för din del. Yes, Ventus blå 5S. Där någonstans. Ja. Och denna ser ju faktiskt exakt likadan ut som Max-modellen. Korrekt. Och det är skönt. Visst är det det? Är det. All right, är det bara att köra eller? Det är bara att ösa. Jag gillar att det så 178 och 126 uppe på ditt förra slag. Exakt, det är väl klockrent. Det är ju inte bra för en annan som inte är riktigt där. Men jag kanske representerar en annan form av golfare. Den är på ton. Alltså det finns ju ingen driver i världen som tar bort en dålig sving. Nej, sen ska jag tillägga att TaylorMade är ju extremt flätta från start. Så du som missar lite på tån. Ja, du kanske skulle haft en annan inställning på den helt enkelt. Det var ett slag. Ja. Okej. Vet du vad jag ser nu? Nej. Jag har inte knutit skorna. Okej. Ser det slafsigt ut? Nej. Nej. Klack? Eller? Alltså, Det är så svårt att säga när man står med en ny produkt, för man vet inte riktigt hur det jag tyckte den kändes mitt i Greta. Den kanske är mitt i Greta. Vi får se. Ja, lite låg. Ja. Men den kändes bra. Men vad tycker du skillnad känsla det här huvudet kontra Maxen om du bara jämför? Så det blir ju ganska tydlig längdskillnad för dig. Ja, alltså kollar man på spinn och allt sånt där så ser vi ser direkt de röda prickarna. Ja. Någonting, alltså det är för kort. För mig. Klart det. Men Max-driven, de är centrerade. varför den går kort är ju för att den går för högt och spinner för mycket för just din teknik. Men så att det här sista kändes ruggigt god i träff. Den med. Det är ju en liten fade på den. Ja, det är jätteintressant faktiskt. Men det är det här jag menar och varför jag säger att jag gillade Core-modellen när jag slog den. Alltså den här går långt och rakt. Eller hur? Det vi vet är att den har ökat MOI kontra förra Core-modellen. Om vi kollar på Q10. Här ligger jag bra i spinn. Ja, det gör du faktiskt. Kanske lite hög. Det räcker så tänker jag.
Kan jag inte få en till? Jo, det kan du få. Jag fick ju ändå 1, 2, 3, 4, 8. Jag tyckte den här var rolig att slå. Den är rolig att slå. Och jag tänker faktiskt så här, även om vi inte hade det i manus som vi inte har, så att, ska jag slå den här också. Men kolla, 114, 163, det är okej. Jättebra. Men carry är inte asbra. Nej. Spinner mycket ändå. Den är snäll. Så du har ju 4 stycken på en kvadratmeter där uppe. Ja. Skulle jag ändå vilja påstå. Och jag slår den höger av mittlinjen. Ja. Det är intressant. Det är inte ofta Det är sjukt intressant. Nej, men jag måste bara säga, alltså, det här är en bra driver. Core-modellen Q35 kommer sälja. Jag tror det. Jag tror många kommer sätta den i bagen på torerna. Vi kommer jobba mycket med fitting. Det kommer. Jag vet att du skulle vilja slå den här också. Ge hit den. Du ska bara showa nu, eller hur? Nej, jag vill bara visa. Jag ska byta vikterna på den faktiskt. Jag ska sätta den tunga vikten fram. För att göra den här en LS-variant fast snäll. Okej, André, jag har faktiskt ställt om den här Core-modellen så att jag tror att den passar mig. Du tror det? För, säg som det är, du ville verkligen bara slå den här också. Nej, men jag ville slå den för att jämföra lite. För att jag som är så tydlig LS-spelare har ändå fått upp ögonen för den här. Jag skulle ju aldrig... Nu spelar jag en Callaway Driver idag, men jag skulle aldrig spela Max-modellen i en Callaway Driver. Jag spelar ju Triple Diamond av en anledning. Liksom. Ja, jag ser det. Men den här fick jag verkligen upp ögonen för. Och det jag har gjort är att flytta fram 13-gradsvikten fram. Ja. Ha kvar 3:an här, eller har satt 3:an här bak. Ställt ner loftet lite för att få det öppna, goa facet. Öppna, goa facet. Det här ser trevligt ut. Vi kör! Men du får några chanser då att visa vad det går för. Mr Kaxpelle. Så det här är trevligt att titta på. Kolla vad rak den är i flykten, va? Jätterak. Och den flyger ganska så ordentligt. Ja, men du switchar lite vikter, satte lite grejer och nu slog du en 307. Kolla den träffen. Är det som är mitt i detta? Ja, jag skulle vilja påstå det i alla fall. Ja. Tänkte säga, det räcker så. Men jag får Men en gång, ingen gång. Nej, exakt. Lite mer ut mot tån. Ja. Tycker ändå den, alltså kollar vi dispersionmässigt. Ja, men du kan inte ta dispersion på 2. Ja, men den är inte långt off, det är det jag menar. Nej, den är inte långt off. Den är jättebra. Den är längre och den är lite mer vänster. Den är jättebra, Oskar. Tack. Och det är väldigt jämn spin. Ja. På de 2 i alla fall. Men third time is the charm. Lite lägre träffad. Kommer spinna upp lite. Ja, nu kan vi börja liksom nysta lite på det med dispersion. Kan vi göra. Ja, jag tar en sista. Vi som sa att vi skulle göra ett lite tajtare avsnitt här nu. Och ändå så står vi här och älskar att slå golfbollar. Ja. Alltså den här driven hade ju kunnat smita ner i min bag med standardskaft. Alltså det här är ju helt... Och nu spelar du det som är i just nu. Ett Ventus, TaylorMade's Ventus-variant 50 stiff. Ja. Alltså ett stockskaft deluxe liksom. Den gav jag på lite. Det var onödigt. Men jag tänker som så här. Nu har du fått chansen att ändå testa den lite också. Vi ser att det funkar bra. Ja, men för min del är den ju by far längst. Jag skulle bara vilja gå in och kolla på lite siffror totalt. Men jag tänker vi börjar uppifrån och gå ner. Ja. Jag slog Max-modellen. Några slag. I mitt fall spinner rätt mycket. Det ser vi. Men vad jag älskar, vad som gör att jag ändå tycker att man ska kolla på den här. Vi pratar 10K. Jag träffade den lite överallt. Ja. Men alltså vi hade 4-5 slag som låg liksom 10 meter. Och alla lika långa. Vi ser det som carry. Vi hade carry 5 meters skillnad på dina. Det är ju inte, alltså, det är inget att skriva i historieböckerna på skillnad. Nej, absolut inte. Men fruktansvärt snäll driver. Funkar magiskt tycker jag. Jag måste säga det igen, jag tycker den ser så jävla trevlig ut. Sen så kan vi kolla på när jag slog kårhuvudet. Vi hoppar upp lite i bollhastighet. Blir faktiskt lite högre launch. Där. Men kommer ner lite i spin. Vilket gör att vi får ut lite mer längd. Gör vi. Jag tror lite som så här, om vi ska kolla på det. Att vi ser en väldigt stor skillnad
mellan dina två? Ja, men alltså, jag skulle bara vilja ta ett slag för standard deviation på din maxmodell kontra core. Så ser vi att standard deviation är lägre på de flesta värdena i maxmodellen. Det tyder på att den är mer förlåtande än vanlig förlåtande är. Nummer 2 då. Jag kommer in och slår LS:en med 175 miles per hour i bollen. Tittar vi här, absolut. Jag kan se en ganska tydlig skillnad för alltså standard deviation på de här 2 varianterna som jag har. Då snackar vi alltså, den sista där är ju en liten optimerad core-modell. Jag älskar ju core-modellen för att den kommer ut med alltså 1000 varv mindre i spin än vad LS:en gör i det här fallet. Men med en standard deviation på 94. Och det var inte 4 bra slag, utan det var ju ett bra slag och 4 okej, eller 3 okej. Men det skiljer sig bara 94 i spin. Det där tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Jo, men jag skulle vilja någonstans dra slutsats av det här. Om vi kollar, och det gäller alla produkter, det är inte bara till och med QI35. Nu har till och med gjort en jävligt bra produkt för att vi kan jobba med vikter. Vi har olika huvuden, olika shapes, men att faktiskt jobba med fitting. Här gjorde vi en snabb grej, bara flyttade 2 vikter. Exakt. Jag känner plötsligt så... Kolla 20 meter i både carry och total. Jo, men jag menar det. Alltså, vi får ut så mycket mer. Och bara av att flytta lite grejer. Och då har vi liksom ett core-huvud som inte är ett LS. LS-huvudet spinner mest av alla som vi slår här idag. Ja, i alla nu fall ska jag återigen säga att det är inte rätt skaft kanske optimalt för dig eller för mig och hit och dit. Men jag tror att så här, återigen när vi kommer tillbaka till fitting, vi reagerar olika. När jag fick LS-huvudet, jag slår inte den med samma confidence som jag gör här. Absolut. Jag kan säga den här tar jag med mig. Ja. Så, det är okej. Och jag skulle bara vilja avsluta lite som vi har varit inne på hela tiden. Jag poängterar det igen. Det är en fruktansvärt trevlig driver att titta på. Jag tycker den är snygg från alla håll. Oskar tycker mest den är snygg underifrån, än så länge. Jag tycker den här är snyggare faktiskt, än vad jag tycker LS är. Och jag gillar små huvuden normalt sett. Ja. Den här är skittrevlig. Men kort och gott, QI35 kommer vi se mycket av i bägarna i år. Jag är ganska övertygad om det. Jag tror att vi kommer se Core och Max mest. Absolut kommer vi hitta någon som ska ha LS, men jag ska säga framförallt jobba mycket fitting, även Core också, självklart. Jag tror att det kommer handla mycket om att man ska förstå det här, för då kommer vi sälja extremt mycket Core och inte jättemycket LS. Ja, faktiskt. Och från och med typ nu så går det faktiskt att förbeställa de här produkterna. Boka fitting. Kom in och testa. Fitting, jag hoppas ni redan har gjort det, men absolut, in och boka. Och jag tänker som så här, alla ni där hemma som tycker att det här är trevligt. Vi tycker också det är trevligt. Tack så jättemycket för att ni är med oss här idag. Det här är nya TaylorMade QI35.